beside him. Another Swede. We saw one in the first heat, and this is Erik Hagberg. Got through as one of the fastest. Well, there was a bit of a twitch there, but they're away cleanly. Going back. Jag tror loppet i sig var ganska bra faktiskt. Just reaktionen var inte så bra, men det är inte så mycket man kan göra åt. Men jag tror loppet var ganska bra så. Det var... Men det handlar om nerver då? Hur var det? Det var perfekt. Lagom nervös var jag. Lagom nervös? Hur är det då? Jo, men det var inte så att benen skakade precis. Det var bara att nu ska jag ut och köra liksom. Och du ska ju förstås kolla på din landslagskollega och Dane Rose också. Ja, jag ska stå här fram honom nu så han tar sig i alla fall. Erik Hagberg från Sweden. Away quickly, it is Nascimento. Hagberg also up there at the moment. Coming through strongly in lane two is Bacalar. The Italian also came through, Isolano. But the winner was Hagberg from Sweden, 10:42. Looks like a personal best for the Swede there. So a lot of personal bests on this track. And indeed, it's better than just a personal best. It's a national junior record for the Swede. Juniorsegrare på här sidan också. Henrik Larsson pressas hårt av Hagberg och Leal, men det är ändå Henrik Larsson som är kvar på sprint, som jag tycker det här visade att de är tillbaks. Killarna är i bra form, och även om det blåser lite mycket så 10-15, det imponerar. Vilket lopp Erik Hagberg gör. Kallar innebär då att Erik Haber och Dane Rose är vidare. Här har vi två stycken glada direkt. Kvalificerad för dig då. Hur upplevde du det, Dane? Någonstans där. Första två stegen var inte... febrilt här och räknat på tider. Och nu är det klart. Du är här i semifinal. Ja, precis. Så det är bara... så att du föll ihop lite så här knäsvag. Eller? Nej, nervös? Nej, inget sånt. Bra. Nej, det är grymt. Fan, nu ska jag springa semi. Hur mycket mer finns det att ge då? Det finns en del. Partiti, e subito Genona si mette in moto dopo un drive un po' serpeggiante, ben impensierito da Erik Hagberg, che ritorna un po' a ricordarsi di essere stato un gran velocista, ma tiene la testa della gara Malesela Senona. 10:44 corrigeras tiden till och med. Ja, Tom Kling Baptist är ju en kille vi vill ha i form. Han brukar ju komma i form ganska sent på säsongen och är en pålitlig sprinters i finkampssammanhang. Kan även springa 200 meter naturligtvis. Kling Baptist och Hagberg, det är de två. Och Erik glider ifrån. Är de tre första är ju direkt kval. Erik Hagberg, 10:46 i år, ska komma med Erik Hagberg. Mycket väl ska kunna ta hem det här på den sjätte banan. Men titta lite extra också på innebanans Henrik. Det är ganska jämn start. Erik Hagberg är väl precis bakom Erik Nyberg, men där går han förbi och tar väl hem det här ridet ganska enkelt. Erik Hagberg på 10:47 preliminärt. Ytterligare en riktigt fin serietid här i försöken. Ja, se vad vinden säger, men väldigt avspänd, fin löpning rakt in. Henrik Larsson var tvåa, 10:61, fortsätter att imponera 16-åringen. Från sin innebana. Bara 400 delar från årsbästa att vidare till en gör säsongsbästa Sundsvallslöpare. Och så står sig då bästa tiden från det första hitet. Bästa tid här, det är Amadou Sosou, 10:86.